Idag sitter vi här och jobbar lite med vårt företagsklimat. Mitt emot mig sitter Christian Lundén som är vår företagslots. Vi har någon ni ska ropa, ringa, mejla till. Men ni har någonting ni vill snacka om eller ni undrar över någonting i Kalmar kommun. För att vi vill ha dialogen. Som företagslots så får du ju väldigt mycket frågor. Men några frågor vet jag ju är väldigt heta. För de kommer ju till mig också. Men om jag frågar dig, vad är den vanligaste frågan som du får? Ja, den vanligaste frågan jag får är frågor om företag som vill hitta en ny lokal. Det kan vara allt från ett litet kontor till en stor fabrikslokal. Jag kan få frågor allt ifrån någon som vill sätta upp en gatuprata utanför sin butik till någon som vill köpa mark och bygga en fabrik och allting däremellan. Och det är det som gör det här så spännande. Vi vill att ni ska känna att vi finns till för er. Det ska vara enkelt att starta och driva företag i Kalmar.